Hej! Då är det dags för den andra matteläxan. Och den här gången så ska vi faktiskt jobba med en bild från förra veckans läxa. Förra veckan så gjorde vi ju den här läxan. Ni kollade på de här siffrorna och försökte flytta om dem för att få ett positionssystem. Den här gången ska vi jobba med ett öppet problem. Och ett öppet problem betyder att det finns många sorts lösningar och det finns många svar som är rätt. Det betyder att man kan egentligen inte ha fel, utan man kan förklara den här uppgiften på en mängd olika sätt. Om vi tittar på den här bilden så ser vi att siffrorna är ungefär min längd, eller hur? Men kan vi på något sätt ta reda på hur höga de här siffrorna är om jag vägrar att berätta hur lång jag är? Så min fråga till den här veckans läxa är alltså, hur höga är siffrorna i det här femsiffriga talet? Och man får räkna ut det på vilket sätt man vill, och det är flera svar som kan vara rätt. Så lycka till!